Men vad fan, det är inte stackars oss. Var bättre. Alltså, då kan domarna vara på division 8 nivå. Liksom. Jag kan inte skylla på dem. Green Diff går jag inte med på. Alltså, men visst fan har det gnällt. Alltså. Ja. Men liksom, det är för fan en annan galax. Alltså, Skansen och om vi är lite ledsna. Det är dubbel glädje. Ja. Galle! Glöm inte att prenumerera på den här kanalen och följ oss på Instagram för att inte missa kommande live-videos. Jag är jävligt laddad. Ja, nu står jag här med Agne och 1-0 blev det idag. Och man tog emot Varberg på Tele2 och vad skulle du säga, vad hade du för känslor inför den här matchen när man liksom har tappat en del poäng matcherna innan? Nej men alltså, jag tror ju alltid att vi vinner. Så är det ju. Och sen är jag inte dum i huvudet och vet ju att vi inte alltid vinner. Och det har ju visat sig att det stämmer också. Ja. Så mina 90 poäng gissningar, de sprack ju rätt fort. Men, nej men det, alltså, det är ju jättesvårt. Det kändes bra. Det kändes bra och man kollar lite på Varberg då. De har ju varit duktiga alltså och gjort en del. Men deras duktigaste var väl inte riktigt med idag. Alltså, de har inte letat en jädra massa. Som gjorde må, alltså vad han nu heter. Och Tranberg var borta också som också varit bra. Sådär. Och sen så gjorde vi lite spännande grejer tycker jag med byta hela, ja, alltså bort med Jeppe, bort med Darjan. Och in med Abbe och Aymar. Det kändes ju jävligt spännande. Alltså, kan man säga, ja. Där tycker jag väl att Aymar kom ut bäst av de två. Och det är jättekul. Alltså. Han är 17 bäst och det ser man inte riktigt. Tror väl att det var start. Ja, men det tror jag också att han fick starta från början. Liksom. Det såg man inte. Alltså. Han var ju stöddig liksom. Och körde. Nej, men alltså, han körde på. Va? Det var väl ingen. Och sen har vi ju Ludvigsson som får näta där. Ja, men det är väl jätteroligt för honom. Alltså, det är ju inte. Det blir ingen startspelare alltså i vårt lag tycker jag. Men å andra sidan det han har spelat bortsett från cupen då han fick starta. I Allsvenskan så har jag varit bäst av alla som har kört längst upp. Och han var väl jävligt bra idag också alltså stundtals sen försvinner han lite grann, men det är inte enbart han. Nej. Men det var mycket som var roligt tycker jag. Och sen var det väl en del som man fortsätter oroa sig för. Alltså, det är ju vad är det man oroar sig för då? Nej men att det inte är så bra som det var på slutet i förra året. Då. Och att liksom, ja, det har varit. Jag tycker det har varit lite för mycket fokus på de här utvisningarna. Alltså att stackars oss. Sådär. Alltså. Alltså sätt dig inte i den situationen att domaren kan visa ut det. Rätt eller fel liksom. För det mesta har domarna rätt. Ibland har de det inte. Men. Det är skitsamma. Så de är där. De gör det de ska. Va? Ja. Och de är så bra som de är. Liksom. Så är det tveksamt. Alltså den här. Det ska inte uppstå den där situationen. Den är fan larvig. Det är alltså en rensning 80 meter bort. Och så blir han utvisad. Va? Nej men det går ju inte. Alltså, va? Kommer en boll till mig? Alltså deras största, starkaste, snabbaste, tyngsta springer. Och så, då kan vi inte skylla på domaren. Liksom.
Nej. Nej, det där. Och jag har varit inne, alltså jag försöker verkligen aldrig tycka att det är domars fel. Och jag har varit lite låg nu när det har gått dåligt sådär, typ stackars oss liksom. Aha. Men vad fan, det är inte stackars oss. Var bättre. Alltså, det är, ja men så enkelt det är det. Om vi tycker roligt. Att det är så jävla bra, då kan domarna vara på division 8 nivå liksom. Det ja men så är det. Det kan inte skylla på dem. Var bättre. Nej. Tycker jag. Ja men det är fint. För Jalle på AIK där, han har ju, jag tror det var tidigare intervju här, sagt att Hammarby har blivit nya Green Deep då, inom situationstecken. Och att man gnäller så jäkla mycket på domaren och han frågade Thomas lite. Thomas gnäller väldigt mycket på domaren och sådär. Men du verkar ju ha en helt annan Men alltså det är klart. Grindiff går jag inte med på. Alltså, men visst fan har det gnällt. Alltså. Ja. Men liksom, det är för fan en annan galax. Alltså, Skansen och om vi är lite ledsna. Det är ju vi för fan uppfödda. Alltså, alla är emot oss liksom. Så Skansen har ju de glider ju på en räkmacka och blir ett litet vad heter stopp där, så att de bara, då dör de ju liksom. Vi är vana vid och, ja, men, det tycker jag inte. Där har han fel alltså. Jag fattar vad han menar, men jag tycker han tar i lite för mycket där. Det är jag tycker inte att vi någonsin kan vara. Jag har sett Laul också i Aftonbladet där. Och det är ju en annan sak. För att det är ju liksom Djurgården som förening har ju inte hållit på. Eller som lag liksom har inte hållit på. Och grinat sådär. Det har ju vi gjort nu lite grann. Alltså, tankos, det är pinsamt. Jag kan inte säga att det är 14 mot oss. Alltså, fan var bättre igen. Alltså. Sluta snacka om domarna. Det funkar inte. Nej. Tycker jag. Ja, men det är bra. Jag kan ha fel igen. Det är precis som det är 90 poäng. Alltså. Jag har fel. Två fel per år. Och om man blickar lite framåt här nu då. Nu höll man ju faktiskt nollan. Men det kändes ju inte som att det var så här super stabilt. Att man faktiskt gjorde det. Nej, alltså det såg, jag tyckte det såg stundtals såg det bra ut. Det känns ju att det inte. Eller känns, vad fan vet jag. Men de är inte så jävla trygga, känns som. Alltså, det är det. Förra året när det lossnade. Då såg det ut som att vi kan släppa in liksom 18 mål. Vi kommer vinna här ändå. Här, nu ledde vi. Och lirade rätt bra. Och så blev lite skitnödigt efter det. Alltså, och varför då? Liksom, vi var ju bättre än dem. De var inte farliga. Mer än det här att alla lag i Allsvenskan kan göra mål, va? På vilket lag som helst, när som helst. Så att 1-0 är jävligt lite att leda med. Och det tyckte jag syntes i andra liksom att vi blev lite käckiga där. Alltså. Lite små liksom och osäkra. Ja, men liksom inte den här tryggheten att vi vet att vi är bättre. Att vi vinner liksom. Det kändes inte som att de tyckte det riktigt. Sådär, 100. De trodde nog det, men alltså. Men ska Hammarby ens spela så då? Alltså ska det vara så jäkla säkert bakåt liksom? Alltså är det ens inte det jag menar att ska vara säkert bakåt. Utan det är känslan som vi har haft, som jag tycker att och tror att spelarna har haft när vi har varit bra, va? Att
vi vinner. Liksom. Vi vinner den här matchen. Spelar ingen roll var det står. Ja, vi vinner för att vi är mycket bättre. Mm. Här är det mera lite, nu leder vi och vi behöver försvara det här. Och det tycker jag, när vi är bra, eller har varit bra, så har de inte, har det inte känts som att det är det de har tänkt. Utan de har liksom, vi har det här, vi öser liksom. De har inte varit oroliga för att släppa in. Nej, att man tvivlar på sin egen... Och liksom... mål, liksom. Eller, att, man, alltså, att man tvivlar lite på sin egen förmåga. Här liksom. Nej, men det här känns lite grann som att de tror att de ska kunna släppa in ett mål. Och det är inte så jävla konstigt i och med att de har gjort det i slutet på flera matcher. Alltså Göteborg och... Ja, vad fan var det förra? Mjällby. Ja, exakt. Ja. Ja. Och det är klart att det, alltså, sånt sätts i skam. Men vi får se nu då. Nu är de ju... Vad har vi nu? 7? Ja, precis. Jag tänkte faktiskt komma till det. Tabellen är ju fortfarande väldigt, väldigt tajt. Det är många lag som ligger där på 7-8 poäng. Och sen Norrköping i toppen då. Så ja, man är ju bara 2 poäng efter Malmö också. Så att man har ju goda chanser fortfarande. Ja, kan man säga. Nej, men alltså, tabellen visar sig väl så småningom. Alltså, Norrköping har ju varit... De hade ju jävla oflytt mot Älvsborg. Alltså. Borde ju ha varit 5:e raka där. Alltså, av det jag har sett. Ett pajasmål de släpper in. Samtidigt så är det lite pajasmål de gör också. De har ju liksom chanser som är helt galna. Skitsamma. De har varit bra. Det får man säga. Alltså Skansen har varit lite upp och ner. Alltså jag tycker de är väl poängmässigt som de borde varit förra året. De är rätt bra, alltså det är sådär 6-7, liksom 4-5-3 kanske. Men det tyckte man ju förra året också, då vann de ju på 1000 poäng eller någonting. Alltså, ja, men de torskade ju bara mot oss och Gnaget, va? Ja. Allt annat vann de i stort sett. Så att det, nej, men det är fan, det går inte att tippa om man ens vill det, men det är ju jäkla berg- och dalbana på alla lag liksom. Det känns som en riktig hejkon-bacon-säsong där. Alltså Gnaget åkte ju på en väldigt ognagisk torsk här, alltså bollen är sådär mycket innanför kanske. Jag har inte sett det riktigt, man kan tro att den är, alltså det är rimligt att det är det, alltså. Men jag har inte sett en riktig schysst bild. Nej. Och att det verkligen är. Och det är ju liksom Gnaget, Juventus, Real Madrid, sådär. De släpper ju aldrig in sådana mål. De bara, jag ser bara så här. Det känns ju lite spännande. Det ja. Och om vi ska runda av lite, så har vi Hammarby har ju Häcken borta, va, nästa. Visst är det så? Ja. Mm. Vad tror du om den matchen? Kan man klå Häcken? Har vi borta? Någonsin vunnit mot Häcken? Jag tror fan inte det. Alltså, de har, ja. Det tog jävligt lång tid i alla fall. Nej, men Häcken har ju... Det är väl dags för dem att lossna nu. Så att det är 4-0 till dem. Eller något. Varför finns de? Det är liksom, det är som Frej skulle vara allsvenskan. Jag vet inte. Skit i det. De får väl göra. Det är klart att de får finnas. Men jag undrar lite grann varför bara. jag tror att vi tar det. Jag tror att det här var, jag hoppas. Jag mer än tror att det här var en vändning. Ja. Och att många tänker efter lite grann, vem är jag? Vad
vad gör jag? Vad händer liksom? Varför ska Aymar spela istället för mig? Kan jag tänka mig att Jeppe och Darjan borde fundera lite grann på. Kan jag tänka mig att Romario kanske bör fundera lite grann på varför han har gjort ett mål på 5 matcher. Det är några som nog borde fundera lite grann på om de inte kan göra saker bättre, va? Och även Stefan då, alltså Billborn som jag har tyckt inte har gjort ett fel. Liksom. Det är möjligt att han fortsatt inte har gjort ett fel, men han får nog också tänka lite grann hur han ska få liv i de här som inte är lika bra som förra året. Och vad det beror på. Alltså, där finns nog lite att jobba med. Ja. Så det är det som är utvecklingsbiten då i det här årets Hammarby då? Ja, men liksom, vi var ju någonstans, vi var ju rätt högt uppe, va? Och det är vi ju inte riktigt nu, tycker jag. Nej. Jag tycker att det är mycket som kunde vara bättre. Och det är alltså det som är som man tänker lite. Som jag tänker mycket på, det är att det är väldigt mycket tekniska fel. Ja, missar oattackerat liksom på rutinerade spelare som man inte har sett alltså, på flera år. Liksom, utan att hänga ut någon. Men Fänger till exempel. Alltså han har gjort flera men dåliga saker på de här 4 matcherna de har gjort på hela perioden i Bayern. Alltså. Men, jag gillar ju verkligen jag gillar ju våra spelare. Alltså, jag gillar ju dem. Det är ju så ledsamt när de är sämre än vad de behöver vara. Liksom. Ja, när de inte kommer upp i den nivån. Jag hoppas nu att det här är. Och sen, som sagt, gläds man ju åt att Gnaget åker på i 97 eller 112 eller vad det var. Det är liksom, det är dubbel glädje. Ja. Jalle! Ja, exakt. Det här är bra. Vi får tacka så jättemycket för intervjun här. Ja, och så hörs vi.